Kinesiska techjättar planerar kringgå Apples kommande sekretessregler. Målet är att fortsätta spåra användare utan deras samtycke. Under de kommande veckorna förväntas Apple uppdatera iPhones. Företaget säger att detta kommer att ge användarna mer integritet. Företag och apputvecklare måste snart be användarna om tillstånd innan de kan samla in spårningsdata online. Denna information används för att visa riktade annonser. Som svar lanserade den regimstödda China Advertising Association ett verktyg som undviker integritetsåtgärderna. Kinesiska teknikjättar som WeChats utvecklare Tencent och bland annat TikToks utvecklare ByteDance testar redan verktyget. På så sätt kan de fortsätta spåra online-aktivitet utan användarens samtycke. Det beror på att de flesta användare inte förväntas ge sitt tillstånd till online-spårning. Enligt Financial Times förväntas de nya sekretessreglerna minska intäkterna med flera miljarder dollar för annonsbranschen, även Kinas reklammarknad. Apple släppte ett uttalande, citat, "Vi tror starkt på att användare bör ge sitt tillstånd innan de spåras." App Store-villkoren och riktlinjerna gäller alla utvecklare runt om i världen.